här är Ekot. Det förekommer att kriminella utnyttjar utsatta EU-migranter genom att kräva betalt för platser där de vill sitta och tigga. Det här slås fast i en ny rapport från polisens nationella operativa avdelning, NOA. Det finns också dokumenterade fall där kriminella, ofta av samma nationalitet, bedriver människohandel med barn för tiggeri, stölder och prostitution.